Det här är Äppelbo brudkrona. Och vet ni, det finns folk som kallar sig för experter och vetare av olika slag. Som på fullt allvar tror att det här skulle vara ett krigsbyte från en tysk-katolsk kyrka. Att det har suttit som huvudprydnad på någon Madonna-bild. Eller Madonna-skulptur. Men vi som kommer från Västerdalarna eller har sett Herbert Grönfalls Trollbröllopet, vi vet att det här är trollens brudkrona. Enligt sägen och tradition ska det ha varit Karin Larsdotter som trollen ville röva bort och klädde till brud, och hon fick med sig den här brudkronan. Det var hennes far, Lars Ersson, och hennes mor Kerstin. De skulle buffra till fäboden om våren. Man flyttade till fäboden varje vår för att djuren skulle få äta av gräset som växte i skogen. Det kunde man inte ta reda på. Men allt som växte i byn, det skulle man spara till vintern och använda till foder. Det var svårt och tungt att leva i de här bygderna på 1600-talet. På väg till fäboden, där råkar föräldrarna i delo. Där föräldrarna hade meningsskiljaktigheter om vem Karin skulle få gifta sig med. Fadern Lars, han vill att Karin ska gifta sig rikt. Att Karin ska få komma till Storåkersola i Dala-Järna. Där hon ska få äta sig mätt varenda dag. Men modern Kerstin, hon vill att Karin ska få gifta sig med den Karin älskar. Karin har nämligen gått och förälskat sig i grannpojken Nils. Men ska du trugo på en kar som inte ens tyckt om? Trugo? Du ska få komma till en stor gård. Där finns mat på bordet. I Järna. I Järna? Är du tokukar? Har du glömt då hur det var för? Då du kom smygande i ta faddens piga. Nej, inte har jag glömt det. Och du fick ju mig. Du fick ju vad du ville ha. Ja. Då lät vi Kare få han hon vill ha. Väl framme i fäboden, där tog sommarens sysslor vid nästan direkt. Här skulle Karin mjölka korna morgon och kväll, gå vall i skogen och tjäna smör och koka mässmör, göra goda ostar och se till så att familjen fick mat över vintern. Ta tillvara på sommarens överflöd. Nu var det inte bara Karin som bodde där i skogen. Det var andra fäbokullor i de andra fäbostugorna, men det fanns även Troll och Näcken och Skogsfrun, Skogsrået, Rondan som hon kallas i Äppelbo. Det är en vacker kvinna. Det är hon som bestämmer över skogen. Det är hon som bestämmer över allt som växer och alla djur som bor i skogen. Hon har också kor och getter, precis som människorna har. Likaså har trollen. Men Näcken, han bor där i vattnen och lockar gärna till sig folk, drar ner dem i djupet och sen återvänder de aldrig. Men Karin var inte rädd. Nej, hon var inte rädd varken för fan eller trollen. Hon arbetade hårt där om sommaren och hon fick faktiskt besök. Ja, hon fick besök. Både av den rika friaren från Dala-Järna. Men honom avhyste hon ganska snabbt. Men sen kom Nisse på besök. Och det var glada dagar. De fick ju vara lite för sig själv där uppe i fäboden. Men så småningom så kom hösten. Om dagarna när Karin hade varit i skogen och vallat djuren hade även trollen varit i skogen och vallat sina djur.
och de hade sett Karin. Trollen hade en vuxen son som var precis giftasgammal. Och trollen kunde inte låta bli att se Karins vackra kläder, och hon såg ju helt annorlunda ut än vad trollen gjorde, som var fula och klumpiga. Ja, Karin, hon skulle bli en fin brud för deras Jehul. Trollen beställde den här kronan av Mäster Grå. Mäster Grå var bergets egen guldsmed. Och han smidde den här kronan till Jehuls bröllop. Glädjen må ni tro var stor där i Trollberget när kronan levererades och de äntligen skulle kunna hämta hem Karin till Trollberget. Nu föll det sig inte bättre än att Karin inte hade hunnit väva färdigt en väv hon hade dragit upp där i fäbodstugan. När hösten kom och de andra fäbodkullorna skulle flytta hem till fäboden så skulle Karin stanna kvar en liten tid extra för att hinna väva ner väven. Kvällarna hade blivit mörka och Nisse kom på besök. Karin hade börjat känna sig orolig när kvällarna blev mörka och hon hade hört ljud utanför stugan. Karin visste inte då att det var trollen som hade smugit på henne och tittat in genom fönstret och sett på henne och planerade att röva bort henne. En kväll, när Nisse kom på besök, bad Karin honom gulla söta att han skulle stanna kvar. Men Nisses far, han låg sjuk hemma i byn och Nisse var tvungen att gå hem igen. Karin var rädd. Hon ville inte vara ensam där. Men Nisse, han fann på råd. Han tog en näverbit. Och i den näverbiten så skar han ett kors med täljkniven. Korset, det betyder Guds ord och det skyddar för troll. Det var skuret med täljkniven som även den är gjord av stål. Och stål är trollen också rädda för. Han tog den där näverlappen och fäste på sin hund, Jeppe. Kom då Jeppe, kom då Jeppe. Ja, kom. Kom. Kom vännen. Han fäste lappen på Jeppe. Och sen lämnade han Jeppe uppe hos Karin. Tanken var att om någonting skulle hända skulle Karin kunna skicka hem hunden och Nils skulle förstå att någonting var på färde. De hade kommit överens om att Nisse skulle springa hem till Karins föräldrar. Där skulle han ta kampen, arbetshästen, ur stallet och rida i spårsträck upp till fäboden och hämta Karin. Nu föll det sig inte bättre än att just den där natten hade trollen planerat att de skulle röva bort Karin. Trollen hade smitt planer och de hade tänkt att röva bort Karin just den natten när Jeppe skulle vara hos henne och kunna skickas hem. De smög fram och de hade med sig den där vackra brudkronan. Men Karin, hon gjorde precis som det var sagt. Hon skickade hem Jeppe hem till byn. Hunden sprang fort genom skogen och hem till gården där Nisse låg och sov. Där skällde han utanför dörren och Nisse sprang upp. Han såg att hunden kom hem och att näverlappen satt kvar om halsen och han förstod att det var fara och färde uppe i fäboden. Han sprang till Karins föräldrar, tog kampen och red det fortaste han kunde upp till fäboden. Där såg han vad som hade hänt. Trollen hade omringat hela fäbodstugan. Karin hade suttit där ensam och vävt. Trollungarna hade krupit upp på taket och ner genom skorstenen, låst upp dörren och släppt in de stora trollen. Nu hade de klätt henne till brud och satt den här fina brudkronan på hennes huvud. Nisse tog yxan. Han slog yxan i dörrposten.
Trollen är rädda för stål och inga av trollen vågade passera yxan. Nisse drog till sig Karin, hjälpte henne upp på hästen, hoppade upp på hästen själv, sen red de i spårsträck hem till byn. Trollen blev naturligtvis vansinniga, de blev ursinniga. Där försvann Nils med deras brud. Så fort de hade tagit sig ut ur fäbodstugan tog de upp jakten. När de närmade sig byn såg de att en av grannarna hade plöjt en åker. De red tvärs över plogfårorna, så hästens spår tillsammans med plogfårorna bildade ett kors. Och därmed kunde man binda trollen, att inte följa med in i byn. Nils red med Karin in på hennes föräldragård, där föräldrarna var vakna och vankade av och an. De hade vaknat av tumultet när Nils hade hämtat hästen. Nu fick föräldrarna se en syn som de aldrig hade kunnat föreställa sig. Där kom Karin inneridande på gården klädd som brud med en stor guldkrona på huvudet. De hörde trollen som stod borta i skogsbrynet på andra sidan åkern och skrek av vrede. Nu veknade Karins far och hon fick gifta sig med sin Nils. Det blev bröllop så snart det gick att ordna. Och efter det bröllopet så lämnades kronan till Äppelbo kyrka. Och där lånas den ut, än idag, till socknens brudar, som för säkerhets skull betalar med en silverslant för att trollen inte ska få makt över både brud och äktenskap.